Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Har ni ännu inte tröttnat på min röst? Tydligen inte eftersom du har klickat på den här videon. Jag heter Margareta och idag ska vi öppna Molton Browns adventskalender. Och den här är så jävla fin. Det här är den finaste kalendern som jag har sett ifrån märket. Och den är i topp i år alltså. Den är riktigt, riktigt vacker om jag får säga så själv. Och för er som inte vet det, Molton Brown är alltså ett brittiskt märke som har jättelyxig hårvård, hudvård, kroppsvård och parfym. Och de är bland annat kunglig hovleverantör i Storbritannien. Och de är extremt populära och härliga. Deras duschtvålar är ju enormt goda och härliga att använda. Så jag tycker att det är roligt. Den här är ganska dyr, men den är också inte den dyraste på marknaden. Gillar man Molton Brown eller vill ge bort en enormt fin present. För det här är en perfekt present att ge till någon som du inte riktigt vet vad de gillar. För att du kommer gilla innehållet. Jag vet att vi kommer ha mycket dusch och sånt i den här. Och det blir väldigt, väldigt spännande att se vad som är i. Som jag nämnde innan så heter jag Margareta Ching Ching, om du inte har hört mitt namn innan. Vilket jag tycker är lite konstigt för att det är i många adventskalendrar in. Jag har öppnat över 500 stycken i mitt liv. Och det är några stycken. Och jag öppnar adventskalendrar alltså så här års. Resten av året så gör jag skönhetscontent, jag vloggar, vi resevloggar. Vi gör en himlans massa, så jag hoppas att du stannar kvar på min YouTube-kanal om du tycker att jag är en härlig fläkt i din vardag. 'Cause I try to be. Nu öppnar vi lucka nummer 1 i Molton Browns adventskalender 2023. Och jag börjar som sagt här i lucka, aj vad gulligt. Det här är så gulligt, kolla, vi har liksom fått en julkula. Det här är Molton Browns Marvelous Mandarin och Spice Bath och Shower Gel. Och jag vet att lite såhär gimmicka grejer är inte alltid superpopulärt, men alltså hur gullig är den här? Det här är så gulligt. Och den här heter alltså Mandarin och Spice. Den luktar definitivt citrus, men den luktar också spice. Inte som, oftast när något heter spice så är det ofta lite rökigt, men den är inte så rökig utan den är mer, luktar liksom kryddor. Har ni någonsin varit hemma hos en person som kommer från Indien? Eller som har liksom lagat mycket indisk mat och så. Så här doftar deras hem. Och det säger jag med all kärlek i världen. Två av mina riktigt bra barndomsvänner har föräldrar som är från Indien. Och det här direkt tar mig tillbaka till deras kök när vi växte upp. Mm, luktar jättegott. Det är den typen av kryddor, ni vet så. Mm, okej, okay. Jätteljuvligt. Väldigt specifik beskrivning. Men jättefin och jättehärlig. Lucka nummer 2. I lucka nummer 2 så har vi en parfym. Vi har Molton Browns Orange och Bergamot. Jag har ju då öppnat Molton Browns adventskalender ganska många år. Och jag har också ganska många utav Molton Browns parfymer. Det här är Orange och Bergamot. Bergamoten är väldigt, väldigt framträdande i den här. Och den är inte jättecitrusig. Och det tycker jag generellt, om någonting heter orange och inte typ lemon eller citrus eller så, så tycker inte jag att den är så citrusig, och det är också inte undantaget i den här. Utan den är fräsch, noten, alltså det man får av citrusnoten är att den är fräsch, men det är väldigt, väldigt mycket bergamott i den här. Så om man gillar det så kommer man att gilla bergamottdoften. Lucka nummer 3. Där har vi också klassiken, det här får vi också då varje år. Det här är alltså skalet till parfymen. Så att man kan, nu ska vi se här, nej. Jaha, jag får ju ta av locket givetvis. Så att man kan resa med den här eller ha den i handväskan och så. Very nice. Och den här, vi kommer att få fler dofter ifrån Molton Brown. Och då kan man då lägga dem i de här. Very spännande, very spännande. Det känns inte som att det kommer vara jättestor variation från tidigare år. Men den här brukar vara ganska populär faktiskt. Så att jag är inte chockad. Varför ändra på ett koncept som faktiskt fortfarande funkar liksom. Lucka nummer 4, där har vi en Recharged Black Pepper Bath och Shower Gel. Och det är nog oftast den här storleken som ni har sett och förpackningarna när ni ser Molton Brown. Och Molton Brown finns ju, om inte det var tydligt, på jättemånga svenska webbshoppar och sådär och i butik och så. Och de är jättehärliga. Och det här är Black Pepper, det är en väldigt unisexig doft som doftar väldigt kryddigt utan att vara för tydligt. Och den är jättegod. Med det sagt så föredrar jag, ni vet, sött, blommigt, flörtigt, vaniljigt, eller jättecitrusigt. Det är mina två liksom favoritdrag. Med det sagt så är den här jättegod och jag tror att Fredrik verkligen kommer tycka om den här. Så var det med det. Lucka nummer 5.
I lucka nummer 5 så har vi en burk av något slag. Det vet jag inte om vi brukar få. Nej, vad roligt. Den här tror jag inte vi har fått en kalender någon tidigare. Det här är Molton Browns Intense Repairing Hair Mask with Fennel. Jag tror inte. Oj, vad den här luktade gott. Luktar jättegott. Jag tror inte att vi har fått den här någon gång i kalender. Det är en 50 ml eller? Jajamän, så den är relativt stor. Här kan man nog definitivt bilda sin uppfattning. Som sagt, de gör ju väldigt lyxiga. Vattnet är slut och jag är så torr i halsen efter allt pratande. Väldigt lyxiga produkter, så att jag... Ja, excited. Den ska jag nog testa. Jag gillar att testa nya saker från märken som jag redan vet att jag tycker om. Lucka nummer 6, där har vi en till doft. Och i den så är det Coastal Cypress och Sea Fennel. Och det här är en jättetrevlig, väldigt ren doft. Om ni är typen, du vet, som gillar när täcket har hängt ute, den typen av doft. Nytvättat, rent kök. Om ni gillar den här typen av dofterna, då kommer ni att älska den här. Den har ganska mycket noter av sea salt, eller alltså sea fennel, förlåt. Och det är lite så här saltigt och lite torrt, liksom, men otroligt fräsch. Jag skulle säga att det är många som skulle kunna tro att du bara doftar rent, förstår ni? Snarare än en parfym. Very nice perfume, I must say. Seven, where are you, number 7? We have a hand cream. Den här är också delicious. Den heter just det också, delicious. Rhubarb och Rose hand cream i full storlek. Och de här är kanonbra. Formulan är fin, doften är fin. De doftar väldigt, väldigt mycket. Så om du inte vill ha mycket doft så är de här inte för dig. Jag tycker generellt att Molton Browns produkter doftar ganska mycket. Så det kan ju vara värt att tänka på. Men det här är alltså deras Rhubarb och Rose. Och det är en av mina favoritdofter för övrigt i hela Molton Brown. Det finns i duschgel och allt möjligt. Har vi tur så kommer jag få en sån lite senare. 8! Här har vi fått en miniolja, eller? Heavenly Ginger Lily har vi fått, deras bath oil. Jag sparade en sån förra året. Men jag fick all... Åh! Luktar så gott, men jag fick aldrig bort det ur badkaret efteråt. Alltså, när jag menar att det var kladdigt i mitt badkar, fucking 3 tvättar senare. Jag skrubbade, du vet, jag körde universalpasta, you name it, ingenting. Fick bort den här. Jag testade med andra oljor som jag visste var lättare att få bort. Ingenting, du vet, olja löser olja eller fett löser fett. Och nej, ingenting hände. Så jag gillade den här jättemycket när jag var i badet, men jag fick inte bort det från badkaret efteråt, så jag halkade runt där i. Och då hade vi också ett dusch där vi duschade, alltså då bodde vi ju fortfarande i lägenheten, och då var ju, vi hade ju en dusch och det var badkaret liksom. Och det gick inte för min del överhuvudtaget, så den kommer jag inte att använda igen. 9, vi har en till perfume. Och vi har en Molton Brown Fiery Pink Pepper. Och Fiery Pink Pepper är trevlig. Den är ganska fiery. Det är en ganska stickig doft. Stickig. Jag kommer få spasmen av alla dofter de här senaste dagarna, men fräsch. Alla dofter ifrån Molton Brown, även om de är ganska tydliga, är ganska fräscha. Jag vet inte vad jag ska säga, den luktar gott. Ja, det står stilla, jag kan inte noterna i huvudet tyvärr. Men det luktar gott. Är vi på 10 redan? Kan vi vara det? Oh, något glittrigt. Wow! Vi har fått den där Mandarin och Spice, deras Fine Liquid Handwash. Och den har glitter i sig, precis som kulan. Åh, är det här, tror ni, deras juldoft eller? Jag vet hur den här doftar, men den här ska jag 100% behålla. Alltså, den här luktade lite mer tvål än själva den där julkulan. Det kan bara vara jag som nu har doftat på parfymer och då blir det här liksom lite annat. Men alltså, den är så fin. Den här ska 100% ställas på min gästtoa lite närmare jul. So Christmassy. Som sagt, doftar ljuvligt. Massa så här härliga, rika kryddor. Älskar. Älskar, älskar. 11. I 11 så har vi Marvelous Mandarin och Spice, så samma, deras hand lotion. Och då kommer jag ju såklart att ställa hand lotionen bredvid. Oh, den luktar jättegott. Jag gillar den verkligen. Supertrevlig doft. 12. Parfym. Snälla. Oh, Flora Luminare.
Jag älskar den. Jag ska bara stoppa tillbaka den här. Okej. Här har vi den typen av doft som jag gillar. Här har vi massor av blommor. Det är inte ros, det är inte tubros, det är något annat. Jag vill säga liljekonvalj, kanske. Fresia kanske. Svårt för mig att säga, men jag kan gissa att det är flera blommor den här eftersom den heter just Flora Luminare. Man säger säkert inte så. Luminare. Sjukt god blommig doft. I'm gonna keep that one. For show. Nu då. Som ni vet behåller jag ju alla dofter som jag någonsin har öppnat. För att jag samlar ju på parfymer. Det är det bästa jag vet. Det är min lilla hoarding moment. Och så de jag inte har, de flesta här har jag ju redan sedan tidigare, men den till exempel har jag inte. I lucka nummer 13 så har vi en hydrating shampoo med kamomill. Och det här har jag faktiskt testat. Oop. Jag hade med mig en utav, just det, nu minns jag. Jag hade med mig den här, alltså jag och Fredrik skulle åka någonstans, kanske till min syster som bor på västkusten, kanske någon annanstans, jag kommer inte riktigt ihåg. Och kanske var det när vi skulle till Fredriks pappa, när han fortfarande levde, en helg liksom, och då behövde jag någonting snabbt, schampo balsam i liten förpackning som jag och Fredrik båda kunde använda, då tog jag med den här. Och den var trevlig, men jag klarar inte av den starka kamomilldoften, och det känner jag nu. Jag får flashbacks. Nej, pass. Och här har vi kanske, balsamet. Ni vet ju att jag gillar det, jag hatar när man får bara shampoo, jag hatar när man får bara balsamet. Jag vill ha båda, och här har vi då shampoo och balsamet. Och som sagt, de funkade bra för mitt hår vad jag minns. Balsamet luktar bättre. Jag har ett ganska tacksamt hår, men hårbotten lite kaos, och jag använder inte de här tillräckligt länge för att kunna avgöra om hårbotten var kaos. Jag kommer ihåg att jag gjorde slut på dem, men jag tror kanske det var mer Fredrik än jag. Men ja, shampoo och balsam i alla fall. 15, här har vi till julkula. Men det är inget snöre, nej. No, it's broken. No. Nej, jag får inte upp den här med min, jag får inte upp min flärp med nageln. Ser ni, den här har gått av här. Den här lilla. Ja, och så lilla snöret då. Men den här lilla gulliga är alltså i Vintage with Elderflower. Jag älskar fläder. Är det bara jag som gör det? Du vet, jag vill ha en renodlad, du vet. Jag vill ha en parfym som doftar flädersaft. Kan någon fixa det åt mig? Har någon en bra rekommendation så lämna den här redan för. Oj, vad gott den här luktar. Oj, oj, oj. Men jag kan inte hänga upp den här. No. I lucka nummer 16 så har vi Tobacco Absolut. Och den här är just det. Det här är en fantastisk layering doft. Om du gillar, du vet, så här sandalwood, du vet, så här riktigt rökig, tänker rökig whisky. Om du gillar den typen av doften så är det här definitionen. Och jag älskar sådana noter tillsammans med någonting riktigt sött och sliskigt. En riktigt sliskig vanilj, du vet. En sån riktig, du vet, cupcake vanilj. Och en sån här rökig, det tycker jag är definitionen utan sexigt på både kvinnor och män. Om någon har en sån kombination, alltså man eller kvinna, då går jag fram och bara, nu är det dags, berätta för mig, berätta mer. Alltså jag tycker, och det är så ljuvlig kombination tycker jag. Så jätte, den är riktigt nice layering. Jag har faktiskt den där i fullstorleken från Molton Brown. 17. Vad är det här för en liten bebis? Vi har en liten bebis. African Whitewood Balancing Face Wash. Oj. Jag tror inte vi brukar få så mycket ansiktsprodukter. Spännande. Ansiktsrengöring alltså, inte testats. 18. Handkräm. Hej då handkrämen. Och ni känner ju mig vid det här laget, och om det är första gången du är här, blir nu inte irriterad. Men jag vägrar att pausa kameran för att ta upp den här handkrämen. Ni får diskutera i smågrupper. Medan den här gymnasten hämtar saker under bordet. Jag bara vägrar alltså. Det här är Molton Brown Flora Luminare, det är samma som parfymen, hand cream. Och jag tyckte ju att den luktade så jävla gott ju, parfymen. Jag måste. Ja, den här får ju stanna hos mig kan jag ju säga. Fullstorlek handkräm också, jävligt god. Söta blommor doftar den. Lucka nummer 19.
I 19 så har vi den ljusblåa, det är Sea Fennel eller? Coastal Cypress och Sea Fennel Liquid Hand Wash. Och den kommer också 100% att stanna i min, alltså till gästbadrummen. Man går igenom mycket tvål, eller jag gör i alla fall i det här huset. Jag älskar också att ha gäster. Och det känns så jävla lyxigt att kunna ha en fin handtvål inne på gästtoan at all times. Alltså, gud, älskar det. Och den luktar supergott. Väldigt fräscht, väldigt liksom lugnt så. Sen har vi också i sån här pump, också liquid handwash, jävlar vad vi ska tvätta händerna. Orange och bergamot. Och i handtvätt så tror jag, i handtvätt så tror jag att jag kommer tycka om den här och jag har helt rätt. Återigen som vi pratade om innan, det är väldigt mycket bergamot. Men den här fräschheten från apelsinen gör den så härlig. Den här kommer också 100% att få stanna i mitt hem. Absolut ljuvlig. Jag vill säga att den här kalendern är ganska dyr för att ha de liksom fullstorlekarna vi har fått i handkräm liksom. Och handtvål. Jag tror inte de riktigt är fullstorlek. Men ja. Och sen har vi en till perfume. Vi har fått Recharged Black Pepper, den har jag där nere. Och det pratade jag om doften innan. Så den är ändå, it's nice. Nothing special. 22. Där har vi också något mer rinnande. Det är deras Radiant Body Oil. Och det är i orange och bergamot doften också. Och det här är alltså inte en badolja som du, eller badolja utan, alltså som du häller i badet, utan det här är en kroppsolja som du lägger på huden. Formulan är väldigt trevlig, de har flera dofter i den här. Ganska lättsam olja som sjunker in väldigt fort. Man får också en jävligt fin glans utan att vara klibbig hela dagen. Eller fin lyster i huden liksom utan att vara klibbig hela dagen. Så that's nice, jag gillar att ha en sån typ av olja på benen på somrarna. 23, där har vi en till sån här gullig liten ornament. Och det är Delicious Rhubarb och Rose. Och det är som sagt en av mina absoluta favoritdofter ifrån Molton Brown. Så jäkla fin. Och i lucka nummer 24 så har vi ett ljus. Skojar du med mig nu? Ett litet också. Home Collection mini ljus i Recharged Black Pepper. Ni vet ju att jag älskar ljus. Doftljus. Den här luktar jättegott. Men skojar du med mig nu med ett sånt här litet jävla ljus i en sån här dyr kalender. Det är faktiskt ett ganska hån. Och där är det liksom vad jag tycker att vi ska sammanfatta den här kalendern med. Det här är en jättefin kalender. Den ser ut ungefär som den har gjort i alla år. Men den är ganska dyr. Jag betalade flera tusen lappar för den. Jag kommer inte ihåg om det är 2 eller 3 eller någonstans däremellan. Men det är i alla fall väldigt mycket pengar. Och det är väldigt lite produkt. Det är väldigt lite produkt. Och ingen av de här produkterna, förutom kanske parfymen, som är något dyra att ta fram. Förstår ni vad jag menar? Alltså de har ju samma förpackningar på allting, så det är massproduktion. Och handtvålen och sånt kostar ören att fylla. Det är liksom... det finns liksom inte direkt någon ursäkt på det. Med det sagt, jag tycker att det är en kul mix av produkter och så vidare, men den kanske skulle kosta hälften av priset. Då hade jag tyckt att det här var en jättebra kalender. Men på grund av att den är ganska dyr så får den bara en sådär stabil 6 poäng liksom. Den här köper vi också när den reas ut på 40% på Black Friday. Då köper vi 3. För att det är en sjukt fin kalender med sånt. Om man gillar också lyxiga handkrämer och tvålar och så, så är det definitivt värt det. Tack för idag, så ses vi igen i min nästa video.